Daniel? Fayad, tja! Är det bra? Det är bra. Hur mår du? Jo, men det är bra. Jag köpte lite frukt. Alltså, det här är bra grejer. Väldigt bra. Men du, ska vi surra lite? Ja, lätt. Kan vi sätta oss borta? Yes. Fayad, du är ju verksamhetschef på Mentor. Berätta om Mentors arbete. Alltså, Mentors arbete är precis som det låter. Vi jobbar med mentorskap för unga mellan 13 och 17. Och vi gör det genom tre olika mentorskapsprogram. Två av dem i skolor i form av workshops och föreläsningar. Och ett som är vårt grundprogram, och det är mentorprogrammet. Där en ung och en vuxen träffas och skapar en relation under ett halvår upp till ett år. Med målet att frigöra ungas potential. Mm. Och nu är vi här, Skärholmens centrum. Vad betyder den här platsen för Mentor? För oss som organisation så har vi fokusskolor. Det vill säga skolor som vi har ett extra fördjupat samarbete med. Två av dem ligger i Skärholmsområdet. Och sen har vi Sätraskolan som är en station härifrån. Mentor är med och delar på vad som brukar bli ungefär 1 miljard kronor till välgörenhet varje år. Vad är det viktigaste projektet som ni har kunnat genomföra med tack vare då de här pengarna för alla de som är med i Postkodlotteriet? Tillsammans med Friluftsfrämjandet och scouterna så håller vi på och startar upp ett drömprojekt som heter Friluftsliv för framtidens förebilder. Det kommer vara ett jättestort projekt. Det kommer ske i flera städer med grundtanken om att tillgängliggöra friluftsliv till många, många fler. Men du, tusen tack för att jag fick lite inblick i en verksamhet. Tack så jättemycket. Du är typ härifrån. Ja, absolut. Så kan man få en liten tour? Jag kan ge dig en tour och jag kan ge dig Sveriges bästa lunchställe på köpet. Taget. Vi kör. Stort tack till alla er som är med i Postkodlotteriet för att ni möjliggör vårt arbete med framtidens förebilder.